Välkommen hit, Mats. Säg ditt efternamn. Erasmi. Erasmi. Ja. Varför heter du så? Vi kom till Sverige 1682 som släkt. Ja. Så att om du, jag bryter ju inte längre. Den har ju försvunnit. Det är en liten göteborgsk ton som går in där, tror jag. Du är författare, Mats, till Dödskaravanen. Ja. Jag är lite nervös för att intervjua dig, för att jag vet inte om du vet det här, när jag pratade med dig i telefon så var det den längsta förberedande samtalet jag hade. Vet du hur länge vi pratade? En och en halv timme, tror jag. Nej. 2 timmar och 6 minuter. Åh, herre jävlar. För att det bröts och så ringde jag upp dig igen. Ja, men det var en kort paus. Ja, men en halv sekund, ja. Eller? Ja. Fantastisk bok. Jag tänkte säga precis som jag sa till dig faktiskt när vi pratade. Om jag hade kommit in i en bokaffär så tror jag inte jag hade valt din bok först och främst. För det är inte min typ av litteratur. Nej. Och det var det som var så otroligt kul att läsa din bok. För att den är fantastiskt bra. Ja, vad härligt. Den var väldigt underhållande. Den lärde mig mycket nytt. Mm. Varför valde du ett ämne om utvandring till Brasilien? Ja, det där är ju en lång historia. Jag kom ut med min första bok för 18 år sedan. Ja. Det var ju, jag har ju skrivit ungefär 10 fackböcker, läroböcker. Men det har ju varit genom försäljning och marknadsföring. Ja. Men, så det här är din första skönlitterära? Det är min skönlitterära debut, det är det. Men ända sedan jag kom ut med den första läroboken, så jag vet, när jag fick den i handen så var det en fantastisk känsla. Men sen också det här, då kom tanken, men gud vad roligt skulle det vara att kunna skriva på riktigt också. Alltså skönlitterärt, va? Ja. Men då måste du ha en story, du måste ha en historia som du verkligen vill berätta på något sätt. Absolut. Och det där tog ganska lång tid, trots att jag egentligen i hela mitt liv har känt till den här historien. Ja. Så att det var först andra gången som vi var i Argentina. För, vad kan det vara, 6 år sedan ungefär. Ja. Då dök tanken upp på det här. Att här har vi ett stycke svensk historia som i grunden är otroligt tragiskt. Men också inrymmer väldigt mycket positiva saker. Men som väldigt, väldigt, väldigt få människor känner till. Ja. Deras historia borde berättas på något sätt. Berätta för publiken, hur många utvandrade till Brasilien? Det, vi pratar om cirka 100 år sedan, eller hur? Ungefär 100 år sedan, ja. Hur många utvandrade? Totalt var det ungefär 10 000 svenskar som gavs iväg. Ja. Och lite förenklat kan man då säga att av de här 10 000, så inom en 2-årsperiod, så var en tredjedel av dem döda. Sjukdomar, svält, annat elände. Jag försöker inte le. Nej, precis. Det här är allvarligt. Ja. Men det finns en positiv tråd i det ändå. Ja, vi ska komma till den. Ja. Den sista tredjedelen hängde sig då kvar i södra Brasiliens djungler, i Guarani-distriktet som det heter. Ja. Och så försökte de då odla jorden där. Problemet var att väldigt få av dem var bönder. De var arbetslösa industriarbetare, skogsarbetare och så vidare. Ja. Men de försökte försörja sig. De hade börjat få ordning på sitt liv där. Och då stiger Uruguayfloden 13-14 meter. Sköljer bort allting som de har. Ja. Och en del hus och sånt. Jag hittade historier i brev där man band fast husen långt upp i trätopparna. Som då låg i nivå med vattennivån. Va? För att rädda någonting. Men efter det här då, när vattnet hade dragit sig tillbaka igen, så kom ju den här frågan. Okej, ska vi göra ett nytt försök? Eller kommer det en ny översvämning om x antal år? Ja. Nu får du inte berätta vad de gör i boken. Nej, okej. Men jag kan säga, när vi kom dit i boken så kände jag att nu har de fått tillräckligt mycket skit, kände jag faktiskt. Ja. Det var verkligen tuff miljö alltihopa. Ja. Lite beundransvärt. Men visst var det så att vissa till och med valde att återvända till Sverige? Ja, det var det. Inte de som dog då, givetvis. Nej, de är ju tyvärr begravda där. Men de som återvände, och de hade ju inga pengar att återvända för heller. Nej. För det här var ju de allra fattigaste. Och de fick ju sin resa betald av brasilianska staten från Hamburg eller Bremen. Så de tog sig dit och sen tog de sig över. Varför, nu kanske detta är en dum fråga, men jag vet att du är väldigt kompetent på det här. Ja. Varför fick de pengar? Var det för att man behövde folk till Brasilien? Ja, man hade avskaffat slaveriet i Brasilien så sent som 1888. Ja. Och då insåg man att man behövde få till mer arbetskraft.
Och det var den ena dimensionen för att utveckla ekonomin. Den andra dimensionen, det var ju att man också, och det låter hemskt i dessa dagar, men man ville vitifiera så att säga befolkningen. Okay. Och nu ringer min telefon och den hade ju inte jag satt på ljudlöst. Nej. Det, jag bara kollar så det inte jag. Nej, det var inte jag som ringde det. Nej, det var det inte. Jo, man ville ju få in vit arbetskraft helt enkelt. Ja. Så då hade man värvningskampanjer runt om i Europa. Bland annat i Sverige då. Ja. Och man erbjöd dem gratis resa, gratis uppehälle i 9 månader. Och det skulle vara lantarbetare och det skulle vara personer som skulle vara gifta, helst familjer. Men det där fixar man på väldigt finurliga sätt. Och det beskrivs ju lite grann i boken också. Vi får ju följa ett kärlekspar i boken. Ja, det får som heter Arvid och Anna, eller hur? Ja. Blir lite osäker där. Det är många namn att hålla i huvudet. Ja, det är klart. Anna och du heter Mats och jag heter Niklas. Ja. Vi får följa dem en väldigt lång tid och sådär. Och det är väldigt fascinerande. De får gå igenom väldigt, väldigt mycket. Mm. Jag tycker det är en väldigt vacker kärlekshistoria. Mm. Men... Det kommer lite män här också. Ja. Män. Jag har ju redan sagt till dig, eftersom du ska skriva fler böcker... Ja, det här är ju första boken i en trilogi, ska vi säga. Trilogi, ja. Definitivt. Det borde jag ha sagt, men det är bra att du säger det. Det finns någon som heter Nils i den här boken. Mm. Och jag har ju redan förbjudit dig att göra någonting med honom. För det är ju väldigt, det är ju en fascinerande, det är en lite småförälskelse från min sida faktiskt. Ja. Du är inte ensam om det. Nej, jag har fått väldigt mycket reaktioner på honom. Vi har en ung grabb som går igenom, jag berättar lite men inte mycket, men han förlorar sin pappa. Mm. Han förlorar syskon redan rätt så tidigt i boken. Och ändå är han väldigt, väldigt positiv. Ja. Och han får man följa igenom hela boken. Och han växer upp och han blir äldre. Åh gud, jag får gåshud. Han är en fantastisk människa. Det fick jag med mig. Ja, jag gillar Nils. Kommer han med i nästa bok? Ja, nu gör han det. Ja, bra. Från början, eftersom det är en trilogi så är ju min tanke här. Jag har ju kommit ganska långt med 2:an. Så den kommer i augusti nästa år. Är planen. Och då kommer den skildra ett annat inflöde till Argentina, utav också svenskar, men på lite annorlunda sätt. Okay. Men de här vävs ihop sen i slutet på 2:an med handlingen här. Ja. Men då hade jag från början inte tänkt att ha med Nils där, utan Nils skulle komma tillbaka i 3:an. Okay. Men sen så har jag fått så väldigt mycket läsarreaktioner, precis som du beskriver här, va? Så att jag kände, och samtidigt kände jag också för att karaktären Nils, den här unga pojken, växer på ett sådant sätt att nej, jag får nog väva in honom lite tidigare i handlingen. Ja. Så att han kommer att återkomma i 2:an. Det som är så fascinerande med honom är ju att vi får följa honom under så lång tid. Ja. Så när boken börjar så är han ju... 11 år. Ja, bara ett barn egentligen. Ja, ja, och när vi närmar oss slutet så är han en man. Ja. Som, nu får jag gåshud igen. Jag får väldigt mycket gåshud på Nils. Ja. Men jag måste berätta just hur det här Nils kom till. Och det var att jag hittade i en dagbok från en av de här emigranterna. En kvinna. Och då är ju situationen, hon befinner sig i ett läger och det är folk dör som flugor och det är sjukdomar. I princip hela paletten av sjukdomar som fanns i Europa fanns i det här lägret. Ja. Men då skriver hon en mening, eller 2 meningar. Hon skriver att ung man hittade övergiven apelsinodling. Vi åt och därutav och blev och friska. Ja. Och den här unge mannen, för jag ville få in det på något sätt. Och det blev ett kapitel på 16 sidor. Och det är där Nils föds, så att säga, som karaktär. Va? Ja. Så att, han var med sen innan också. Men, ja, men inte det där som... är mitt favoritkapitel, kan jag säga faktiskt. Ja. Det är väldigt, väldigt fint. Ja, det är fint att du säger så. Du får gåshud igen. Ja, vad härligt. Det är inte så många som ger mig gåshud på det här sättet. Nej. Men hur gör man research för en sån här bok? Ja, det finns ju som sagt ganska lite skrivet om den här utvandringen. Ja. Jag hade ingen aning om det när du när jag läste det. Det är väldigt få människor som har det egentligen. Någon kanske lite grann har hört talas om det, va? Men så jag har fått gå väldigt mycket och leta källor, leta brev, dagböcker. Och det har jag på olika sätt tack vare internet
inte minst, va, lyckas med. Sen satt jag i 4 dagar på ambassaden i Buenos Aires och fick jättebra hjälp där utav personalen. Ja. Sen har jag varit uppe i det här området också ett par gånger. Och också träffat människor som då är i tredje generation som har kunnat berätta vad deras farmor och farfar berättade och sådär. Så att så på lite olika vägar. Va? Sen har jag haft stor hjälp av en, och det är också lite roligt, jag hittade massa småskrifter på nätet under det här researcharbetet. Och de hade som avsändare, det var någon präst som hette Sven-Olof Flodell. Och den här pastorn då, en svensk pastor, visade sig vara den sista svenska pastorn i det här området. Och han lämnade det och flyttade tillbaka till Sverige 1973. Och då tänkte jag, 1973, då måste han vara död för länge sedan. Ja. Men jag hittade honom vid Odenplan fortfarande vid livet. Oj. 83 år gammal då. Och fortfarande helt klar i knoppen. Så, jag bor också vid Odenplan, men där slutar likheten. Ja, du är inte klar i knoppen, nej. Nej, just det. Men, det är sagt. Jag är yngre, jag har förklarat att jag var yngre. Ja, du tänkte så. Du tänkte så, ja. Jag tänkte så. Jo, men den här pastorn då, han har varit fantastisk hjälp. För under de 10 år som han och hans fru var där nere så kartlade han väldigt mycket. Och han samlade på sig material och så. Ja. Och sen när väl boken kom ut, ja, då började folk höra av sig med ytterligare material. Ja. Och bland annat var det en producent på Sveriges Radio här i våras som jag träffade, som hade varit i det här området, gjort en dokumentär 2006 för Sveriges Radios räkning. Och han hade då en bibba med gamla dokument som var renskrivna i och för sig. Och jag kan säga att när jag har bara ögnat igenom det här så har jag material för 2-3 romaner till. Va? Har han läst boken? Ja, det har han gjort. Vad tyckte han? Ja, han gav den med beröm godkänt. Ja. Då har han bra lässmak, för det gör jag också. Jag tyckte det var en fantastisk bok. En trilogi tänker du leverera. Ja. Ja. Du föreläser lite om det här ämnet också ute på bibliotek och sådär, eller hur? Ja, väldigt mycket faktiskt. Ja. Jag har 14 föreläsningar inbokat nu. Nej, men det funkar inte för mig. Jag är inte så ödmjuk. 14, men du föreläser väldigt mycket. Ja, och det är ju lite grann därför att jag brinner för ämnet så pass mycket. Va? Och jag tycker det är en sån fantastisk historia, inte bara den som utspelar sig i romanen utan som helhet, det som ligger bakom romanen, att ska komma fram. Ett väldigt stort arv som vi inte känner till egentligen. Ja, det är det. Det är det. Och utan att avbryta dig, vilket jag gör direkt där, va? Ja, det är bra. En sak till också, och det är, varför har vi inte hört talas om det här? Jag vet. Ja. För att du inte hade skrivit boken än. Ja, det kan vara ett skäl. Det var ett bra svar. Ja, det var ett väldigt bra svar. Men det finns ett annat viktigt svar också. Och det är att av de här som kom tillbaka. Ja. Så, jag menar, de hade ju värvats dit. De hade påverkats av en ganska massiva marknadsföringskampanjer. Och det intressanta är att de som kom tillbaka, de pratade inte om det. För de skämdes för att de hade gått på det. Okej. Och det har jag också fått väldigt många vittnesmål av läsare som har hört av sig och berättat att min farmors farfar var iväg och kom hem, men han sa aldrig någonting om det. Han berättade aldrig någonting. Och jämför man då med utvandringen till USA, där har du ju enormt mycket berättelser. Ja, klart, Vilhelm Moberg och hans utvandrarsvit sa ju spett på det. Nej, det är ju ett helt annat förlag också. Ja. Skulle du kunna lova mig en sak? Det vet jag inte förrän du har sagt det. Kan du lova mig att jag får del 2 innan nästa bokmässa att läsa, eller? Absolut. Ja, kan vi tumma på det? Kan vi göra. Ja. Ja. Då kommer vi inte sitta här nästa år. Jag skulle kunna prata med dig hur länge som helst. Ja. Men jag avslutar alltid de här HTV-intervjuerna med 3 frågor. Och den första frågan är... Och innan du säger det så avbryter jag dig igen. Ja, märker ni att han avbryter mig ideligen? Ja. Alltså det känns som jag vore en heterosexuell man med en fru. Ja, avbryter mig. Om jag får bara kort, väldigt snabbt. Ja. Det finns ytterligare en dimension i det här. Och det är den här första boken. Ja. Den handlar ju då om just immigration egentligen. Ja. Och det är ju dagsaktuellt idag. För att när jag gjorde research så... startade med det 2014 ungefär, 2013-2014, så kunde man ju i tidningarna läsa väldigt mycket liknande historier som jag hittade i brev och dagböcker.
Skillnaden var att det som skrevs i tidningar, då var det afrikaner, syrier och sånt som satt i båtarna och svalt och hade elände. Här är det svenskar som gör det. Och det tycker jag också är en ganska viktig dimension. Va? Det är väldigt aktuellt, ja, berättelse egentligen. Ja. Sen finns det ytterligare i de kommande böckerna, som jag har tänkt nu. Va? Så i bok 2, den kommer att tilldra sig en hel del i Buenos Aires, Monte Carlo, Uppsala och Antarktis. Jag visste det här, men jag trodde vi skulle berätta det. Folk kommer ju tillbaka till bokmässan nästa år också. Ja, får vi tänka så. För din skull, men inte för min. Jo, nej, men vad ska jag komma till här? Ja. Och det är ju att Argentina då i början på 1900-talet var alltså världens fjärde rikaste land. Idag är det ett av de absolut fattigaste. Och här tycker jag att man kan ha en viss ödmjukhet mot att vi, Sverige, är idag ett av världens rikaste länder. Men vi har inga givna garantier, och det visar ju Argentinas historia, på att det kommer vara så om 50, 75 eller 100 år. Och det är ytterligare en, ska jag säga, en dimension i tvåan. Sen kommer det i tre. På ödmjuk var, så är vi bra på att avbryta, känner jag. Ja. Ska jag säga. Sen ska du få ställa en fråga. i trean. Ja. Då kommer det handla om, då har man hamnat i Argentina småningom. Ja. Och jag kan avslöja så pass mycket att den här orten det kommer handla om då, där finns 48 nationaliteter representerade. Okay. Och vad jag har fått en känsla för, det är att där kan man hämta väldigt mycket idéer kring integrationsproblematiken, som också är väldigt aktuell i Sverige idag. Ja. Nästa år ska jag ta med tejp och sätta över din mun. Ja, du är den enda som har klart av att avbryta mig i denna bokmässan. High five på den. Hade du några frågor till mig? Jag hade några frågor. Och nu får du helt nya frågor bara för att jävlas med dig för att avbryta mig. Om du fick hälsa på en bok, vilken som helst, vilken skulle du hälsa på idag? Det där är ju inte det lättaste. Jag tror, jag är ju lite historienörd av naturliga skäl. Och en författare som jag tycker är fantastisk, det är en brittisk författare som heter Connie Golden. Ja. Och jag skulle nog välja att gå in i någon av hans böcker om Genghis Khan faktiskt. Okej. För det skulle vara fascinerande. Ja. Ja. Jag hade velat fråga frågor på det, men det vågar jag inte. Nej. Nummer 2, hur läser du en bok? Från början till slutet, eller läser du slutet före början? Det finns bara ett sätt att läsa en bok, och det är från början. Och sist, Mats. Om du skulle hamna på en öde ö och inte kunna avbryta mig hela tiden, vilken bok skulle du ta med dig och läsa? Ja, jag har ju hört någon sån här intervju tidigare under mässan som du har hållit. Ja. Och jag tyckte det var ett väldigt begåvat svar, och det var hur man bygger en raket. Ja. Nu vet jag inte om den typen av böcker finns. Nej, jag känner så här, Mats. Hur svårt ska det vara att nämna mina böcker på den här sista frågan egentligen? Har du skrivit böcker? Jag har skrivit några saker. Nej, jag bara skojar. Och du kommer att fatta upp det här nästa år. Som Zlatan, fast bättre. Du kan det. Ja, det är klart jag kan. Du behöver inte säga titeln. Men nu gör nej. Dödskaravanen. Nästa år har han lovat fortsättningen. Ja. Tack så hemskt mycket, Mats, för att du kom. Ge honom en stor applåd. Tack.